Svein Thomasen fra PM Plus. Tid eisen kom av North Atlantic Fish Fair og fått noe på sjø. Ja, vi har møtt noen konto som vi har til daglige samskift nå. Og så får vi sett annerledes da. Hva er fascinerer som vi sender telteposter og telefoner vi, ja. Så det er godt, ja. Hvorst er det akkurat vært frem og hva vi gjør å få oss i. PM Plus er nytt fel, så det er 1 år gammelt, så vi har bruk for å komme ut til kontan. Du nevner at man får sett annerledes til. Er det viktig å gjøre fyrtøkker? Ja, absolut. Særlig det nu är när samskift för vi joggar någon internet och så har vi bruk för att vi det kan funktionera och kanske så jag har personliga då där så det är just nöjt. Du har också kunnat ett nytt produkt till här va? Kan du förklara sig om det? Ja, det är att lava steiner och att det är absorberande så att det upptäcker såna vikt och det är sort. Vi gör såna gandaktinster kan man säga. Och det är rätt, det fänger väl. Det fänger väl uppmärksamheten när folk som kommer förbi och så får det prat. Det är väl. Och det virkar resten. Är det något som förska fyrtøkker har bruk för det att folk som tar olja och fighter på gallen? Ja, särskilt nu tar det fiskarummässa och ta olja på i alla ställen kan man säga. Det är truckar och det är maskiner som skulle smörjas i olja och så kommer en droppe ner och så funtar jag det så slätter det och 2 minuter så fejar det upp att så är det väck. Kröven är stor till innanför renhalt och det har bruk för det. Vi har allt som man säger som ska till. Svein fra PM Plus, tack för samlingen och ha en god sovstund. Ja, så tack. Tack för det.